Hej och extremt hjärtligt välkomna till modul nummer 5. Vi ska kika på lite andra saker som vi kan ha WordPress till. WordPress är ju kanske framförallt ett bloggverktyg. I alla fall så var det ett riktigt bloggverktyg, men som vi har sett över tiden som WordPress har utvecklats så har ju WordPress blivit mycket, mycket mer än bara ett verktyg för bloggaren. Jag tänkte vi kunde titta på lite grann vad man kan ha WordPress till och lite andra saker som vi kan titta på vad det gäller WordPress. Vi ska kika på lite plugins och sådana där grejer också som är bra att ha att göra med när vi håller på med WordPressning. Vi börjar den första delen i alla fall och prata lite grann om CMS:et WordPress. Och CMS då? Jo, vi kan ju definitivt säga att WordPress är ett CMS. Ett CMS, som sagt, det står för Content Management System. Och ett CMS är helt enkelt lite krångligare än så, än att det är något slags system som vi använder för att ta hand om vår content med. Det är något system som vi använder för att hantera det som ska finnas på en sajt. WordPress har utvecklats och blivit ett fantastiskt bra verktyg för att hantera en webbsida med. Vi kan hantera texter och bilder och ljud och videoklipp och alla möjliga former av media kan då bakas in i vårt content management system. Så om det är några frågetecken om huruvida WordPress är ett bloggverktyg eller ett CMS, så skulle jag säga att det är ett riktigt CMS med kanske rötterna då i bloggvärlden. För det var ju ändå där någonstans som WordPress började sin bana. Det var ju ett WordPress, eller WordPress var ju ett bloggverktyg först och främst, och sen allt eftersom versionerna rullade på så har det blivit ett riktigt content management system. Vi är ju inte alls tvingade längre att ha det här bloggliknande upplägget på sidan längre. Vi kan ju använda till exempel enbart statiska webbsidor för att visa upp innehåll och sånt där med WordPress. Så mycket har hänt sedan den tiden det var ett WordPress, sedan WordPress var ett bloggverktyg så att säga. Man måste inte använda WordPress. Det finns faktiskt flera alternativ till WordPress. Det finns säkert 17 200 stycken olika kommersiella varianter. Det finns definitivt fördelar med att använda WordPress som ett content management system på ett företag. Jag tänkte vi kunde ta och titta lite grann på alternativen då. De största kombatanterna vad det gäller ett CMS-system idag, det är ju WordPress, Joomla och Drupal. Den här kursen fokuserar ju, som ni kanske har märkt, helt på WordPress då. Vi har valt att WordPress är den som vi ska jobba med. Men alternativen till WordPress skulle vara Joomla och Drupal. Båda två är fantastiskt bra CMS-verktyg och de är öppna och fria allihopa. Men om vi tittar på varför WordPress är i mitt tycke en vinnare på de flesta spelbanorna i alla fall. WordPress är open source och det är fritt att använda. Det där är extremt bra. Om du har ett kommersiellt closed source CMS så landar du säkerligen ofta i en sits där du vill ha någon slags funktionalitet, men ska du köpa den funktionaliteten så kostar just den modulen jättemycket pengar och sådär. Med WordPress så finns det antagligen någon som har gjort precis det du söker och det finns säkert 50 varianter av den, så du kan välja vilken av de 50 du tycker bäst om eller så kan du utveckla din egen. Det är inte alltid det går att göra så med kommersiella system, verkligen inte. Att hantera WordPress, det är snabbt och det är smidigt. De kallar ju installationen för Famous 5 Minutes Install och det är ingen direkt överdrift. Jag har gjort det tidigare i kursen också. Det tar inga 5 minuter ens att installera en WordPress från början till slut. Teman och pluggar och så vidare, ni vet, det finns överallt och man hittar säkerligen någonting som funkar.
WordPress är extremt utbyggbart. Det gillar jag. WordPress i sig är ju mer en samling skalfiler med core-funktionalitet. Utöver den här core-funktionaliteten har du som webbutvecklare möjligheten att göra precis vad du önskar med den här core-funktionaliteten. Det är inte alla som kan skryta med att ha just den här coren och sen ha en user space så att säga som utvecklaren själv kan göra vad den önskar i. Det är långt ifrån alla CMS som kan stoltera med det där. Som vi har sett genom kursen att designa om WordPress, att göra egna plugins, att bygga ut funktionaliteten mer än vad man kanske trodde från början ens var möjligt. Det är enkelt och smidigt. WordPress arbetar med texter riktigt bra. Det är tydligt att det var ett bloggverktyg från början för just texthanteringen i WordPress. Den är läcker. Vad det gäller bildhantering så är ju inte WordPress fantastiskt bra på just bildhantering. För det mesta så funkar den bildfunktionalitet som finns i WordPress, men den räcker inte hela vägen så att säga. Som tur är så finns det folk som sitter och gör plugins som man kan ladda ner och få till exempel ett bildgalleri som NextGen eller någonting sånt där som hanterar bildhanteringen klockrent. Det finns många anledningar som sagt att använda just WordPress. Flera av de här punkterna kan sägas stämmer även in på konkurrenterna Joomla och Drupal också. Men i det långa loppet så ser jag ändå WordPress som vinnaren på väldigt många fronter. Det finns vissa dock som har riktat lite kritik mot WordPress. Jag har inte jagat tag i alla och slagit dem ännu. Men det finns en del som har uttryckt viss kritik mot WordPress. Och det kan väl vara bra att känna till vad det är för något som är de springande punkterna. Vad det gäller negativa saker om WordPress också. Det kan ju vara bra att känna igen vad det kan vara för någonting ändå. Punkt nummer ett skulle jag kalla för uppgraderingsträsket. WordPress är så flitigt använt och det finns så mycket flitiga folk som sitter och utvecklar WordPress konstant. Det kommer väldigt mycket uppdateringar till WordPress som ni kanske har märkt. 2008 till exempel så gick WordPress mellan 2.3 och 2.7 tror jag det var. Det var flera stycken stora hopp bara under ett enda år. Och varje av dessa hopperna innebar att man var tvungen att bygga om sin databas. Det finns kanske lite väl mycket uppdateringar till WordPress. Jag vet inte riktigt om det alltid är en nackdel med uppdateringar. Men gör man stora uppgraderingar som till exempel involverar att bygga om databasen, då är jag lite skraj i alla fall. Så det är ett av problemen med WordPress som folk tycker i alla fall. Det är den här konstanta uppgraderingen om det. Man bör kanske då och då i alla fall spara lite backupper av sin databas och sin användardata. Bara så att man kan komma tillbaka i matchen igen om en uppgradering inte skulle gå bra. Däremot så har jag märkt att om man ligger i fas med uppdateringarna och uppdaterar sin WordPress-sajt när WordPress anser att det är dags, då landar man sällan i en sån sits att det blir problem faktiskt. Säkerhetsproblem. WordPress har precis samma problem som Microsoft Windows har på operativsystemsmarknaden. Microsoft Windows är inte på något sätt ett osäkrare system än vad kanske WordPress är på sin spelhalva. Men i och med att WordPress är ett sånt stort och välanvänt märke så blir ju naturligtvis WordPress ett lämpligt mål på samma sätt som att Windows blir ett lämpligt mål om du ska attackera en PC. Ju fler människor som använder samma system desto mer benäget blir det ju naturligtvis att utveckla skadlig kod för det här systemet. WordPress är ett stabilt och mycket välbyggt system ifrån grunden och uppåt. Det som oftast hackas så att säga när man använder WordPress, det är dåliga användarlösenord. Och alltså, utvecklarna bakom WordPress kan inte göra ett dugg åt användare som väljer dåliga lösenord. Inte någonting. På samma sätt som att du kan knappast anklaga Microsoft för att du får ett
ett hackat konto om du har QWERTY som lösenord, va? Bra lösenord är görviktigt, speciellt på en sån extremt utsatt punkt i företaget som just din WordPress-drivna hemsida. Jättebra lösenord. Långa och krångliga ska de vara. Jag är ledsen. En annan grej som pratas lite grann om är cachningsproblematiken. Om du har mycket plugins och grejer på din sida och du har långa inlägg med mycket komplicerade grejer för webbläsaren att rendera upp, då kan det bli så att WordPress blir lite tungkört. Första hjälpen är naturligtvis att tänka efter, behöver jag verkligen alla dessa jädra pluggar? Om man har gjort det så finns det plugin som kan hantera cachning, det vill säga att du ger din annars så dynamiska webbsida en, vad ska vi kalla det, statisk motsvarighet. En statisk motsvarighet är väldigt snabbt för servern att skicka tillbaka till klienten. Det finns bra pluggar som hanterar just det här med cachning av WordPress-sidor. Så har man en väldigt välbesökt sida så kan cachningspluggar vara något värt att titta på. Nästa grej som naturligtvis kommer upp är ju spam. Alla som har haft en WordPress-blogg riktad mot världen och inte kört något skydd, så har ni märkt att ni kommer att få en hel del kommentarer där man kan köpa jättebilliga piller och såna här grejer. För att kanske komma runt det där lilla problemet så finns det redan i grundinstallationen av WordPress en plugg som heter Akismet. Den är alltså fantastisk, och bara förnamnet. En normal WordPress-blogg kan gå från 1000 kommentarsspammar i veckan till kanske en i veckan på sin höjd med Akismet uppsatt. Akismet funkar på det sättet att du går till deras hemsida, registrerar dig där, så får du en nyckel. Den nyckeln matar du in i din WordPress-installation och sen så är du skyddad från kommentarspam. Fungerar fruktansvärt bra. En annan kritik som kan tänkas riktas mot WordPress är att det är ett open source-verktyg. Man kanske vill ha ett kommersiellt system av den anledningen att då får man dessutom support och såna här grejer på köpet. Man får ju ingen support så att säga om du använder ut av WordPress, det är ett open source-verktyg. Men jag skulle nog ändå rekommendera att använd ett open source-verktyg. Och när det börjar brinna i knutarna, när någonting verkligen behöver åtgärdas, ja, hyr en konsult då. Det finns massvis med konsulter som är fantastiska på att åtgärda problem i WordPress och kan bygga pluggar och moduler och allt sånt där. Det finns massvis med sådana folk. Ni kommer säkerligen att bli sådana folk själva. Anlita de här konsulterna som kan rycka in när det börjar brinna, istället för att lämna ett stort svart hål i budgeten till licenskostnader varje år. Så det finns några negativa saker om WordPress, men de flesta av de här negativa sakerna finns det enkla lösningar för, tycker jag. Tänkte vi skulle titta på några sajter som använder WordPress. Det här är bara ett litet axplock av sajter som använder WordPress, men jag ville liksom öppna ögonen för det så att ni ser att WordPress är kanske inte någonting enbart som hemmasnickraren kör, för han vill ha en snabb hemsida och visa upp sina två stycken utställningshundar på. En snabb genomgång av några sajter som använder WordPress då. eBay. Jag kanske talar om eBay. eBay kör på WordPress. Yahoo. Jajamensan, WordPress. Ford som säljer bilar i parti och minut, de kör WordPress. Wall Street Journal, finanstidningen, de kör WordPress. Sony, jajamensan, de kör WordPress. People Magazine kör WordPress, och det kan jag definitivt förstå, för väldigt många tidningar hanterar mycket texter och bilder, och just för tidningar så är det fantastiskt bra att använda WordPress. WordPress är som sagt väldigt bra på att använda texthantering och sånt där. Du kan ha användare i olika användarnivåer och så vidare, så att People Magazine kör WordPress, det förstår jag.
New York Times använder WordPress. Wired Magazine, den kanske bästa webbtidningen av dem alla, de kör WordPress. Mozilla Firefox, deras hemsida, den är driven av WordPress. CNN, jajamensan, CNN.com kör WordPress. Download.com, ni har säkerligen varit där också, jajamensan, drivs av WordPress. Flickr, ni vet, sköna stället för bildhantering, jajamensan, det drivs av WordPress. Så det finns många olika ställen som kör WordPress och hoppas att ni blir en i gänget bara. Tack så mycket!